Ja, jag läste på SVT idag, på appen där, om de här livstidsdömda fångarna som gärna vill ha ett tidsbestämt straff. Det var en man som hade slagit ihjäl en kvinna. Väldigt brutalt. Helt. Fullständigt galet. Och sen så när den här kvinnan då hade slutat att andas och hjärtat hade slutat slå, så våldtog han då den här 14-åriga dottern. Nu vet jag inte om jag trampar lite i klaveret. Säkerligen gör jag det, men enligt mitt förmenande, oavsett, så är den här personen nu som sitter i förvar i fängelse och har suttit x antal år. Han finns inte. Det är bara ett nummer. Han har inget namn. Han har ingenting för mig egentligen överhuvudtaget. Han har förverkat sin rätt att leva i ett öppet samhälle. Och det är det här med Englas mördare också. Ja. Jag har ett litet förslag faktiskt. För vi måste ju liksom sätta ner foten. Och vi måste ha ett samhälle där det inte frodas varken mobbning eller häxjakt eller någonting. Vi har skjutningar i Malmö. Vart är vårt samhälle på väg? Om våra nordiska länder går samman, eller hela Skandinavien kanske, och öppnar ett riktigt slutet förvaringsställe för alla de här fullständigt galna psykopaterna. Oavsett om de har varit alldeles så berusade eller alldeles så mycket påverkade. Har det slått runt så har det slått runt och de ska aldrig ut igen. Alltså jag kan tänka mig i ett bergrum flera hundra meter ner. Kan de få lov att sitta i ett enda stort jätterum. Ta gärna dit han Anders Breivik också. Och de andra fullständigt galna människor. De kan få ett liggunderlag. Det kan vi köpa på Stadium eller någon annan sån här Intersport. Sen ska de aldrig ut. Det kan vara ett mekaniskt band där det körs in mat och så har de ett hål att göra sina behov av. Och som en vattenkran så tvättar stjärten i så fall. Aldrig någonsin ska de se ljuset. Det ska tändas en lampa klockan 6 på morgonen och så ska den stängas klockan 6 på kvällen. Då ska resten vara mörker. Inte en meter ut. Det låter kanske hårt, men jag känner att vårt samhälle klarar inte av att ha en massa galningar. Och sen så ska de då släppas ut och så ska de göra samma sak igen, va? Nej, det håller inte detta. Vad tror ni att den här Anders Breivik har kostat norska staten? Alltså, han är ju fullständigt galen. Han är så galen så att det går aldrig att rätta en sån människa oavsett alltså. Jag såg en film 1972 tror jag det var. Stanley Kubricks Clockwork Orange. The Ultraviolence med Malcolm McDonald och hans Droods. De för runt och gjorde lite sånt där va. Ja, det var ju lite galet det också. Väldigt speciell film. Då. Och är fortfarande. Världen finns, i världen finns fullständigt galna människor. Vet ni att Putin har något som heter Satan 2. Då är det inte lögn förbannad dikt det här. Utan allting jag säger är alltid sanning.
Han har kärnvapen som heter Satan 2. Helt nya enorma atombomber som får de här bomberna över Japan under andra världskriget att framstå som små legoklossar. Satan 2 utplånar hela Frankrike med befolkning i en smäll. Även hela delstaten Texas i en smäll. Släpper vi den i linje med Stockholm så blåser allting neråt, till och med Bornholm, och lika mycket uppåt. Tänk att man kan släcka livets låga för hela Frankrikes befolkning på 5 sekunder. Nu är det inte frågan om, liksom, om han har en, utan frågan är ju hur många Satan 2 har han? Ni kan själv gå in och googla på detta. Skriv Satan 2 så kan ni få se vilka groteska bomber det är. Sanslöst. Så ska vi ha någonting sånt nu alltså? Med Trumpen, triumfen, Donald när han blir president på fredag. Och så Putin på sin sida, va? Och så ska de skjuta fyrverkerier, precis som de gjorde på Möllevångstorget. Ja, det är väl också en sak, va? Fullständigt galna människor. Alltså, snart är hela samhället galet. Men, kör du för fort 10 km och får du 2 500 kronor i böter. Och glömmer du att betala in din skatt eller dina arbetsgivaravgifter eller din moms som företagare. Ja, då är det stora stämpeln i häcken. Men om man våldtar en 8-årig flicka, ja men då är det inte så farligt va? Nej, jag säger ett bra bergrum och så samla alla galningarna. Precis som ni vet den här med Alcatraz. Eller vad heter den filmen med, ja nu har jag glömt den, men det var också en sån där med bland annat Dustin Hoffman. De hade någon sånt, ja, de var på någon öde ö och han flöt iväg med sina kokosnötter. Ja, det är ju ett elände i samhället. Det skjuts och det misshandlas och det är våldtäkter och det är allt mellan himmel och jord. Och så har jag mina rättsprocesser på gång. Nu får vi testa hur samhället ser på sådana här saker som misshandel. När jag blev knockad i Åsa 2015, Lilljulafton, och fortfarande inte bra. Jag går fortfarande till min fysioterapeut och sprungit på röntgen då. Och jag är huvudvärk hela tiden. Och nu senaste den här historien med den här unge killen som kapade min Facebook-profil och gjorde allt mellan himmel och jord och skulle gå i en boxningsring eller han skulle gå i en endurodepå och så skulle han boxa mig i 3 ronder så att min näsa blev sned. Och sen så var det mycket annat som han höll på med. Ja, det är spännande om vi ska testa samhällets rättsinstanser om det blir rätt. Men som sagt, kör du för fort? Ja. Och kör du lite till för fort? Ja, du tar en körkortet. Då är man en riktig drummel. Det var tisdagen detta. Jag känner att, ja, det var bättre förr. Var det inte det? När man gick i mockasiner och älskade Sverige och, ja, man visste vad alla hette. Och spydde i rabatten och drack Havana Club med Coca-Cola. Ja. Ja, jag vet inte vad den blir av. Men jag är rätt glad att jag inte ska börja om från början igen. 15-årsåldern och sen framåt. Det hade varit tungt. Tjing tjong, ha det gott, hej!